0. Boom! Nu kör vi! Yes! Tjena gänget! Hallå! Hallå Lysekil, hallå Stors GT. Oj, dubbelmackan är igång igen. Tjena på er. Är det bra med er? Är det gött? Det är redan dragit chatten, ser jag. Vad härligt att se. Gött, det är torsdag 7 september 17:30. Vi har en hel armé med Snickers här. Vi har en Börsdata premiumkod. Tack till Börsdata som sponsrar. Ni får jättegärna gå in och testa det. Tjena Mange, skriver Informify som sitter där borta. Vad roligt. Ni får kolla in den kanalen om ni vill lära er bokföring. Snygg piket, tack så mycket. Säger H&M 200 spänn eller något. Prima ballerina här, tack. Härligt att höra. Själv, jo men det är gött är det. Trots att börsen inte gick så bra idag jag för mig. Så nej men det är rätt så bra ändå. Var tidig här på kontoret idag så det kommer bli många timmar här. Får väl se lite hur länge vi kör idag va. Men tanken är väl att vi kör en liten giveaway sen med utav lite böcker. Såna här pjäser. Det var ju Kaos Hydra på Discorden som kom in och levererade ett fett gäng med såna. Men inte bara det. Fick lite Snickers också. Och kexchoklad av han. Ja, vilken underbar man. Och vilket fint community vi har. Ja, så vill ni vara med och vinna en aktiebok senare så ska vi väl köra igång den runt 7 tänker jag kanske. Så häng på då. Tjena Mange, ska man all in Hexatronic? Ja, det hade varit något. Kör en giveaway på Snickers istället. Ja, det kan vara så att kanske en lycklig man får sig en Snickers, eller kvinna får sig en Snickers i brevet med aktieboken. All right, ska vi börja med att hoppa in och kolla på börsen. Ska vi se ifall min skärmdelning funkar. Jajamän, den funkar som den ska. Vad härligt. Börsen är ner idag 0,77%, en liten studs uppåt där i slutet. Men ja, vad säger ni? Vad ska vi prata om idag? Har redan den boken. Ja, men jag tycker så här, idag så kör vi inte så mycket vad tror du om, utan kanske lite mer allmänna frågor. Vi kan prata om allt möjligt. Vi kan prata om aktier, vi kan prata om fonder, vi kan prata om pension, vi kan prata om sparande, vi kan prata om starta företag, vi kan starta om tjäna pengar på nätet. Prata om Pandora, säger Emil. Såklart att du vill att vi ska prata om något av dina bolag. Jag såg allt att du la ut din lilla portfölj på Twitter idag. Ser rätt risigt ut på alla börser. Ja, vi kan ju gå in och kolla. Jag har faktiskt inte hunnit kolla så mycket på börsen idag. Men neråt generellt sett över Atlanten så har vi också rött. Dow Jones faktiskt plus minus 0 ungefär. Ja, Ryssland är ju 0 som vanligt va. Asien har det lite tufft och Australien med. Sydafrika brukar jag inte kolla på så ofta, men det är så det ser ut. Jag tror jag ska flytta mig till höger så ser det coolare ut när jag tittar åt vänster, höger, vad det blir. Ligma skriver, jag har tappat intresset för aktier på det senaste. Det har inte gått dåligt eller så. Jag har bara förlorat 20 000 på Bull Nasdaq. Men har du någon rekommendation för att komma tillbaka till börsen? Älskar dig. Alltså shit, kompis. Ja, det är inte lätt alltså. Jag vill få upp mina ljudeffekter här nu. Och så får du en sån här för att du lyfter det. Det är tufft det där. Det är sånt som kan ske. Och jag har själv varit i den rävfällan. Jag ska bara sänka min mick lite sådär. Jag själv gjorde precis samma sak. Torskade 8 000 och sen 12 000 2 dagar i sträck. Så det blev också totalt 20 lax. Jag har gjort en intervju på den här sidan, Sparklubben, där man får se mig sitta med en fet 50-lapp som 10-åring. Och här berättar jag också om turbovaranter. När jag gick på en knock och lusade 20 lax. Så ja, det är jobbigt helt enkelt. Men det bästa är att ta ett steg tillbaka och fundera på hur du ska, vad ska man säga, diversifiera din portfölj för att du ska må bra och inte sitta och försöka jaga de snabba pengarna. The very best to you, man. Du kommer komma i kapp. Tyvärr så är det läropengar som man får ta. Men du kommer inte dö för det. Du överlever. Du är här. Det är bra. Kör på. Jag tror på dig. Kung är du. Snacka om klimatkrisen i Halland. Du får upplysa mig. Jag har ingen aning om vad som händer.
Snubben som skulle köpa 100 000 kronor i Länsförsäkring Global Index gråter nog nu. Ja, du menar min senaste video. Shit. Den borde vi ju nästan snacka lite om, för jäklar vad en del tror jag missförstod mig där i den videon alltså. Ja, om ni inte har sett den så måste ni göra det. Jesus Christ. Den här videon. Jag fick ju en fråga. Hej Magnus, ska man gå all in Avanza Global, eller han ville göra det. En del tolkade det som att jag sågar fonden, men det var inte meningen, utan det var ju snarare så att det inte är så bra att gå all in när man ska liksom, när man har mycket pengar som man vill investera då. Så det kan ju vara, ja, det är en liten förklaring på vad jag menade helt enkelt. Tjena hallå, skriver Viktor. Tjena på dig, trevligt att se dig, trevligt. Ja, så här ser det ut för min bolagsportfölj idag. Vi kan ju ta oss en liten titt på den som jag brukar bjuda på varje livestream, för att jag uppskattar er som är med och tittar helt enkelt. Jesus, vi är över 100 pers redan, sjukt kul. Portföljutvecklingen ser ut så här i år. Den ligger på nästan 13% upp. Efter dagens utveckling så är vi ju ner, men ja, drygt 12% upp i bolagsportföljen. Privata portföljen ser det betydligt värre ut. Vi har redan fått in lite frågor. Är vi i en börskrasch nu vad gäller teknik? Nej, det skulle jag väl inte säga, men jag vet inte, vilka teknikbolag tänker du på? Jag tycker att det är ganska lugnt ändå. Alltså det ser lite för svalt ut fortfarande, trots att vi är inne i september. Tankar om ETFer, frågar Andreas. Jättebra fråga. Nordnet har courtagefritt på vissa vid månadssparande. Ja, vi kan ju kolla in på Nordnet ETF. Jag har faktiskt funderat på det också ganska länge, för här har vi ETF månadsspar. Det tycker jag är ganska intressant ändå. De kör ju courtagefritt månadssparande. Grejen är bara att jag vet inte vilka man ska köpa. Jag tycker det är lite rörigt. Det är på tok för många som man ska ha. Men jag hade nog bara velat ha typ en bred USA-ETF, skulle jag nog tro. Men det kanske är någonting vi kan gräva ner oss i. Kanske någonting jag kan göra en video om. Det hade varit intressant. Pontus Wellgrav frågar, med vinst i AB, låt oss säga 100 000 som exempel. Om man vill investera 50 000 på Avanza, vinstskattas man på 100 eller 50? Om du gör vinst i ditt aktiebolag så är det ju alltid vinsten som du ska skatta för. Så säg 21% på din vinst. Räkna bort dem. Det vill säga drygt 20 000 då. Spara undan dem till skatten. Och sen så glöm inte bort moms och sådana grejer heller. Så då är det ju liksom 80 000 som du har över sen. Så får du tänka. Eller? Tänker jag fel? Fan, han gick hem nu. Proffset. Det var ju synd. Hade kunnat fråga företagsexperten här annars. Ja, så kan det vara. Vad har vi mer då? Jag undrar vad som händer med Alfen. Alfen? Vem är Alfen? Ingen aning alltså. Dags att poppa in en snus och se hur mycket man backar idag, ska vi läsa. Det är så vi rullar ju. Jag har ju gått över till flicksnuset. Men när det går dåligt då snusar man, när det går bra då kan man hålla sig undan. Michael Burry shortar marknaden igen med 1,6 billions. Jaha du, ja det är inte lätt. Jag tycker att han är lite för, vad ska man säga, överdrivet pessimistisk. Så jag går tyvärr inte på hans trend. Kika gärna in Scandinavian Astor Group. Det här känns som en återkommande sån här fråga där det känns som att det är ett håsat bolag som inte gör vinst, eller? Jag vet inte. Det känns som ett sånt bolag som jag har kollat på innan. Men jag har ingen aning, jag kan ha fel. 210 miljoner i börsvärde, 4 miljoner i omsättning, en rusande börskurs. Jaha, men ett negativt P-tal. Ja, jag vet inte. För mig så är det en liten no-go-zone faktiskt. Vi kanske kan prata everything bubble eller överlag bull bear och vad vi tänker och tror om detta idag och ett år fram. Ja, bra fråga. Everything bubble, vad är det för någonting? Det är nästan så jag måste googla det nu. Everything bubble.
The expression everything bubble refers to the correlated impact of monetary easing by the Federal Reserve. Okej. Monetära lättnader på tillgångspriser, aktier, bostäder, obligationer. Intressant. Får gräva lite i det här. Jag känner att jag är lite för dum för det här just nu. När man sitter och har en livestream. Det är nog någonting jag måste sätta mig och läsa på om. Men du får gärna upplysa mig. För jag har ingen konkret förståelse för vad det här innebär. Storskitty, varför kör du både Avanza Zero och Avanza Sverige? Är inte de rätt lika varandra? Jättebra fråga faktiskt. Och visst, då har du rätt i. Du har en poäng där. Skillnaden mellan de här två, det är ju att Avanza Zero är en smal gratisfond. Den har 0 i avgift och den följer ju bara 30 stycken aktier. De 30 värdemässigt mest omsatta aktierna på Stockholmsbörsen. Så den är ju ganska smal. Lite mycket industri, finans och så vidare. Medan Sverige så har du lite mer småbolag. Då är det ett annat nisch då som följer det här Sweden Sustainability 70 Index. Och jag har bara tagit den för att få en liten bredare spridning över börsen då. Och det var i början på året eller förra året tror jag som jag började investera i den. Och tänkte väl att ja, men det kan ju vara en liten skön diversifiering att bredda portföljen med lite mer svenska aktier än bara liksom OMXS30. Jag har ju varit i olika perioder lite negativ till Avanza Zero och ibland lite positiv till Avanza Zero. Så nu har ju Avanza Zero gått hyfsat bra ändå i och med hur börsen ser ut i år då. Och jämför vi det istället med breda index så är det ju ner lite mer. Är det inte bättre att köpa exakt Norden eller en Europafond istället? Jo, det kan det absolut vara. Men jag tycker om när det är liksom inget courtage. Jag kan bara månadsspara småsummor och sånt där. Behöver inte tänka på courtage och sådana avgifter. Då. Så det är soft, tycker jag. Ja, skatter ryker först alltså, sen kan man köpa sin glass. Ja, men det stämmer. Exakt. Det får du tänka på. Tjena kingen, hallå Matte. Matte Brush. Jolle the Bing Bong har vi här igen. Härligt. Du får en triangel för ditt goa nickname. Är trackers värda? Ja, jag kör ju en tracker privat. Och då kör jag Google Tracker istället för att köpa aktier i Alphabet. Så köper jag den här trackern då. Jag känner att jag fumlar på orden så tror inte att jag är dum i huvudet när jag säger saker fel. Utan det är bara för att jag håller lite högt tempo när jag snackar. That's how it goes. Men vad är då en tracker? Ska vi göra en liten crash course i den? Ska vi dra på den här nu? Det var någon i Discord som sa kör en sån här paint. Kan du inte köra paint idag? Och jag fick ju en sågning på YouTube förut att jag... för att jag körde paint. Ja, här kommer den här jullåten. För lite mindre än ett år sedan så körde vi den här låten och sen ritade jag i paint. Men okej, Mackans trackerskola nu då. Vad är en tracker? Jo, men en tracker helt enkelt, den följer ju någonting underliggande. Och den här trackern följer ju då underliggande instrumentet Alphabet, aktien. Men det positiva med den här trackern, det är ju att du kan köpa den courtagefritt. Nu måste jag svara på frågor. Perfekt. Då tar vi frågorna, ska vi se ifall jag klarar dem här. Börshandlade produkter utan hävstång. Jag är självlärd. Okej, gå vidare. Utan hävstång. Har du tidigare? Ja. Ja. Hur många transaktioner? Över 100. Över 100. Det var ju inga frågor här. Medellång. Okej. Kan du? Ja. Vilka avgifter? Det är förvaltningscourtage. Så. Vad händer med din investering om de går i konkurs? Jag riskerar att förlora hela eller delar av. Om du har tagit del av en börshandlad produkt, slutgiltiga villkor. Vet du då hur alla andra börshandlade produkter fungerar? Nej. Nej. Är det viktigt att ta del av faktabladet innan handel? Ja. Så där har vi den. Okej, tillbaka till kunskapsskolan här nu då. Så, om vi köper den här trackern för 984 kronor så får vi betala courtage. Men om vi köper den istället för 1000 kronor så blir det 0 kronor i courtage. Och om vi jämför det då med till exempel Avanza, så går vi in på Alphabet, så har vi först och främst en högre avgift på courtaget.
Nu har jag kvartalsklass medium här så att jag vet inte ifall det är rätt att visa. Men sen så har vi också en valutaväxlingsavgift på 0,25%. Så varje gång man köper så får du 0,25% påslag samt vad ska man säga, ett högre courtage. Och jag tycker det är ganska nice att ha en tracker utan courtage helt enkelt. Om man investerar då för över 1000 kronor. Jag tycker att det är värt. Damn, nu rasslar det på med frågor här. Så vad är det för låt? Ja, det är någon jäkla jullåt. Hur funkar det med avgiften då kring Ava Google Tracker? Bra fråga. Jo, de måste ju tjäna pengar på något sätt, eller hur? Och ofta så brukar de tjäna pengar på spreaden, det vill säga skillnaden mellan köp och sälj. Så att när börsen är öppen så ser man i orderdjupet här att de ställer ut ordrar på köp och sälj. Och så har de en liten skillnad där. Så om du har köpt och vill sälja så kommer de ge dig ett lite sämre pris än vad vanligtvis man kunde få i aktien till exempel. Och samma på köpet då och sådär. Så att de gör en liten, vad ska man säga, en ökning. Så om man till exempel, för att jämföra det så kan jag ju visa till exempel, vi säger Forex, Euro, SEK. Om man tar en så här bild när man är utomlands och turistar, exchange, så brukar man få se till exempel en sån här bild. Ska vi se om vi får en bättre bild på det. Rates kanske man ska skriva då. Nej. Ja, vi får se om vi får upp den här bilden. Nej, den visar inte. Men det är i alla fall en skillnad mellan köp- och säljkursen. Och det är där som de tjänar sina pengar. Men också så tjänar de pengar på en löpande avgift. Så det är typ som en fond skulle man kunna säga. Och då står det här, avgift per år 0,1% är det i trackern då. Så det är de avgifterna som det är. Om jag viftar lite så är det för att det är en fluga här. That's why. Har du haft en giveaway på något än? Nej, det har jag inte. Det kommer. Nu börjar det rassla in lite fler folk. 120 pers inne. Jag har inte hunnit pusha den här livestreamen än. Och folk har inte lärt sig att det är 17:30 varannan torsdag. Vilken courtageklass borde man ha om man köper för 1 till 2 000 kronor per köp? Bra fråga. Och då ska du ha det som de rekommenderar. Så jag vet att både Nordnet och Avanza har samma sak. Men om du går in här, spara konton, prislista, courtageklasser. Om du inte har en dator så borde det stå i mobilen med. Och då ser du här att om du då har kommit över det här starterbjudandet så att du betalar courtage, då ska du ligga i miniklassen för att det är under 15 600 kronor då. Så handlar du för under 15 000, ja då funkar det med miniklassen. Hur skulle du bygga upp en portfölj med investmentbolag på cirka 20 000 kronor? Jättebra fråga, och jag tror väl i dagsläget att jag hade siktat på Investor, Lundberg som jag har här i då. Och sen så hade jag nog siktat på Spiltan, tycker jag är nice. De handlas till en ganska fin substansrabatt tycker jag. Även att det är väldigt mycket exponering emot Paradox, gamingbolaget. Som vi ser här, de med gröna siffror är lite intressanta. Sen får man tänka på att det är lite olika i de andra bolagen som visar en orimligt hög premie eller rabatt. De kan ha ganska mycket onoterat i sig. Så. Men Spiltan, Investor och Lundbergs skulle jag väl säga. Vad har vi Lundbergs? Lundbergs ligger där. Ligger Lundbergs. 7% substansrabatt. Men då får du också Industrivärden som är drygt 20% av Lundbergs är Industrivärden. Så det blir en liten dubbelrabatt där. I och med att du har 5% rabatt på Industrivärden som finns i Lundbergs innehav till 7% rabatt då. Så de tre tycker jag funkar bra. Har du några åsikter om uranaktier, Kamenko och så vidare? Nej, tyvärr. Jag har jättedålig koll på uran. Emil Brugge, vad fan är skillnaden mellan en fond och en aktie? Tack så mycket för att du bidrar med sådana här pedagogiska frågor. Ja, men det är en jättebra fråga faktiskt. Och även om du vet den förmodligen, Emil, så är det ju inte alla som vet faktiskt. Jag har gjort en ganska fin bild har jag för mig här. VS, ska vi se. Nej, aktier eller fonder tror jag den heter. Här har vi den. Så finns det en liten guide på min hemsida som heter Aktier VS Fonder. Och sen så ska vi se om jag har fått till här, till exempel.
Så aktier då, exempelvis, nu finns ju inte ICA kvar att köpa aktier i längre. Men när du köper en aktie, ja, då köper du ju aktier i ett bolag. Men köper du en fond istället, ja då får du istället en påse med färdigblandade, en liten godispåse brukar jag säga, med färdiga aktier, det vill säga fler aktier. Så det är väl den största skillnaden. Sen finns det ju andra fonder också som inte är aktiefonder. Det finns räntefonder, det finns obligationsfonder och så vidare som inte har aktier i sig. En blandfond till exempel, den har ju både aktier och den har räntor eller obligationer och så vidare. Så den här guiden är bra, jag lägger den i chatten ifall man vill läsa mer om den. Där har vi den, pang boom. Om något i år, vilken bransch tror du svenska bolag kommer gå bäst? Ja, det är en bra fråga. Det är lite beroende på hur ekonomin går. Ser vi att räntan börjar komma ner, vilket är lite tveksamt till kanske. Det ser kanske inte jättepositivt ut som att den kommer rasa direkt. Men då tror jag på fastigheter såklart. Vilka branscher har vi mer? Ja, men teknik om AI fortsätter och blir helt revolutionerande. Amerikansk tech har ju gått väldigt bra. Ja, okej, vi snackar ju svenska bolag nu i och för sig, sa du ju. Ja, vad har vi mer? Ja, det är väl om bygg skulle komma ikapp igen kanske. Om vi börjar få lite högkonjunktur. Men jag är inte jätteinsatt i liksom specifika branscher sådär. Kommer de flesta svenska bolagen som vi äger aktier i gå i konkurs? Det bara går neråt. Ja, men absolut. Det finns helt klart företag som kommer konka. Men grejen är att om du äger stabila bolag som går med vinst, då är det ingen risk för konkurs. Eller det finns ju alltid risk för konkurs. Men köper du bolag som går med vinst, ja, då minskar du ju risken för att köpa någonting som kommer kursa. Tjena Noah-legenden. Ja, ni får in och följa han på Twitter. Han har ju blivit riktigt aktiv där. Noah Finans och han heter. Vad har vi mer då? Gustav. Boom! Tack så mycket You Never Walk Alone för subscriben. Helt underbart. Grymt. Första subben idag. Hur stor del av lönen hade du investerat ifall du var 16 år och hade stabila inkomster från jobb? Jättebra fråga. När jag bodde hemma och jag fick lön som tonåring, lite äldre, ja men så i din ålder ish, 16, 17, 18 sådär, då sparade jag ganska mycket faktiskt. Jag tror inte att jag hade mer utgifter än kanske max 2-3 tusen per månad då, när man bor hemma liksom. Ja men då kanske jag hade sparat, låt säga att jag tjänade kanske 10 000 när jag sommarjobbade eller någonting. Ja men då kanske jag la undan en 6 000. Så jag sparade så mycket som jag kunde. Men det är alltid nice i dessa tider när det är lite tufft på börsen och sådär, att ha en liten stridskassa också och inte bara liksom trycka in allting. Så nej, men det är jättesvårt, jättebra fråga, men den är jättesvår att svara på för det är också upp till dig hur pass mycket du känner att du är villig att spara helt enkelt. Men jag tycker att det är nice att spara så mycket som möjligt när man kan ändå. För då har du möjlighet att liksom trycka in så mycket som möjligt i portföljen. Berätta lite om Volvo lastvagnar. Ja, jag är ju tyvärr ingen fordonskille, men det är väl klart jag kan göra det. Volvo lastvagnar. Ja, det är Volvo Trucks. Det är en svensk lastbilstillverkare som ingår i Volvo-koncernen. Ja, men vad ska jag säga om dem då? Det är ju en trevlig aktie såklart som har en fet nettokassa. Om vi kollar på Volvo B. Har haft en ganska fin resa på börsen i år. Och nu när jag har uppgraderat mitt börsdata här nu tack vare George med, så kan vi ju kika in på lite hur det ser ut här. Och deras siffror ser ju inte stoka ut tycker jag. Som sagt, en stor nettokassa, så här har vi ju goda möjligheter till kanske att få se en fin extrautdelning eller någonting. P11. Inte allt för dyrt ändå för ett stort stabilt bolag. Men mer insights än så har jag inte. Marginalen har legat hyfsat stabilt i alla fall. Senaste kvartalen och sådär då. Trendat lite ner sedan 2021, men ja, haft en fin tillväxt liksom. Så ja, inga konstigheter egentligen. Nvidia som redan hypat sönder i kursen av diverse anledningar, till exempel AI-hypen, så viskar en fågel om target price på $650. Vad tänker vi om det?
Ja, bra fråga. Jag har inte kollat jättemycket på Nvidia heller om jag ska vara helt ärlig. Mer än typ tidigare livestreams när vi har kikat på dem. Okej, jag har börjat att dippa lite senaste veckan. Men har gått extremt starkt i år. Plus 212%. Woo! Galet. Alright, så vad har vi i Nvidia då? Nej, men vi har ett ganska högt P-tal. Nu kan vi ju kolla in på börsdata med. Återigen då, det är en sponsor och man kan ju faktiskt skaffa premium gratis en månad med koden SparCash då. Läs mer om det i beskrivningen. Så ser vi ju en galen tillväxt här borta och marginaler upp, helt otroligt. Och P-talet är ju ganska saftigt, vi hade den uppe där, 113. Men framåtblickande har jag läst ser lite ljusare ut ändå. Med tanke på att de har guidat då för att de kommer att växa extremt mycket. Jag vet inte vad det var för snack, jag twittrade om det också. Vi kan väl kolla om vi hittar det. Nvidia Guidance. Var det 16 billion? Eller var det 6 billion? Nej, här, precis. Management expects revenue of 16 billion, which equates to growth 170% year over year. Så de guidar ju väldigt, väldigt positivt. Men frågan är då liksom hur mycket de kan leva upp till det. Och hur högt P-tal man ska våga köpa på liksom. Jag tycker att det är lite för hög risk och det räcker med mina globalfonder i Nvidia. Men ja, who knows? När någonting bubblar så bubblar det. Men då gäller det att hoppa av i god tid också innan det rasar. Men AI är nog här för att stanna tror jag. Det är inte riktigt samma sak som kryptobubblan liksom. Förklara gärna substansrabatt, säger Fia. Nu ser jag att det rasslar in frågor här och jag hamnar efter chatten, så jag får väl snart påminna om det här med superchatten. Om man vill ha en fråga som är väldigt viktig, som man vill få prioritet på, så lägg en superchat så kommer den hamna över mitt huvud. Då trycker du på dollartecknet och lägger en 20-lapp eller någonting. Men substansrabatt då? Men då får vi köra den här igen då. Får vi se hur många som stör sig. Substansrabatt. Boom. Mackan förklarar. Om vi går in på till exempel IB-index så har jag för mig att det förklaras ganska bra här. Om vi börjar med substansvärde då, eller net asset value på engelska, så är det värdet. Bästa jullåten, bangerlåt. Gött. Ja, substansvärdet är ju då värdet på ett bolags alla tillgångar minus bolagets skulder. Det betyder att om till exempel Investor, som vi har, jag kan visa Investor som jag har i portföljen. Om man klickar här nere, scrollar ner lite, då kan man se vad de äger för någonting. Och det här är ju då tillgångarna. Ett investmentbolag investerar ju i aktier. Så de här aktierna som finns här i, de flesta är publika på börsen. Men sen så har vi onoterade bolag som vi har Mölnlycke. Och sen så har vi, vad är det mer? EQT. EQT är ju publikt. Men vi har något mer bolag som jag har glömt bort nu, som är onoterat då. Och då, i alla fall, så räknar man ihop vad alla de är värda. Och om man hade köpt dem över börsen och det är billigare, då så, om det är billigare alltså att köpa Investor istället för att köpa dem individuellt, då blir det en substansrabatt. Så det brukar man kolla på IB-index till exempel. Så om du ser till exempel att Investor handlas till en rabatt här, då ser vi att det är billigare att köpa Investor-aktier än att köpa de individuella bolagen indirekt själv då. Så om man klickar på Investor så kan man se sedan tidigare pris i kronor på 5 år. Då kan man till exempel se här, det här är då den blåa är ju Investors aktiekurs. Och sen så den gröna, det är när de rapporterar varje kvartal sitt substansvärde, vad det är värt. Och den gröna kursen är IB-index som räknar ut det automatiskt. Boom! Samplex är tillbaka som medlem. Kung är du! Tack så mycket för det. Stort tack. Kung alltså. Så ja, Fia, du får skriva ifall du fick ett bra svar på frågan eller om jag ska fördjupa. Hoppas att det var en bra förklaring. Något rörigt kanske.
Joll eller Bing Bong, jag investerade lite i Spiltan efter ditt råd på förra streamen. Kom ihåg att jag ger inga råd. Jag ger inga råd. Jag bara säger vad jag tycker och tänker. Men du har gått plus ungefär 3 kronor. Jävla legend alltså. Härligt. Vad tror du om Hype Group? Ja, bra fråga. Hype Group är snus, det känner jag igen. Och jag har faktiskt inte kollat på Hype på länge. Men det var ju snack härom nyssens med att tobaksskatten ska sänkas. Så det kan ju gynna dem. Jag tror inte att det kommer spela så stor roll för att skatten, ja visst, det blir billigare att köpa snus. Men samtidigt, de som snusar, de snusar. De som röker, de röker. Jag tror inte att det kommer göra någon skillnad. Så, ja men fin tillväxt. Och jag måste bara hälsa här. Prinsessa Moa, tjena Marcus morbror, hallå på dig Moa. Är det bra med dig? Ja, gött. Okej, nu ska vi se. Vad var frågan nu igen? Vart hade vi han? Ishockeykoll var det. Ishockeykoll. Här. Där. Vad tror du om Hype Group? Okej, så vi kollar på siffrorna då. Rullande 12. Ser ju ut som att de växer. Ganska bra ändå. 16%, 18%. Hur ser det ut med vinsten då? Vinst per aktie. Har varit lite upp och ner, inte så stabil vinsttillväxt kanske. Något hyfsad ökning i alla fall senaste kvartalen då. Om vi kollar rullande, om vi kollar kvartalsvis, hur ser det ut då? Ja, lite ner från förra kvartalet, men det är ju lite olika kvartal för kvartal såklart. P-tal på 100, så lite dyrt skulle jag väl säga. Men här satsar man väl fokus på tillväxt antar jag. På att växa andra marknader och i flera länder då. Så är det så, ja vi har ju länge pratat om det när vi hade Swedish Match och sådär att EU skulle liksom göra det lagligt att snusa. Då hade det ju förmodligen varit så att det hade dragit iväg ordentligt. Då ska vi se. Vad händer här nu då? Där är jag i chatten. Kul. All right, då ska vi se. Vad betyder P-tal och vad är ett bra P-tal? Hur ska man använda det? Frågar Jonathan. Då kör vi låten igen. Jag gillar den här låten. Det sköna med att ha en låt är att jag slipper prata hela tiden. Gött. Okej, P-tal då. PE är ett ekonomiskt begrepp som exempelvis kan användas i en aktieanalys. Så PE står för price earnings. Det betyder aktiepriset genom vinsten. Och det är ju då ett mått för att se hur många årsvinster i princip som aktien är värderad till. Och man brukar säga mellan tummen och pekfingret någonstans att ett normalt P-tal ligger någonstans mellan P10 och P20. Så när du tittar på ett bolag så kolla gärna på vad P-talet ligger på. Tänk på Avanza så kan det ibland vara lite skevt. Exempelvis så har vi investmentbolag som du inte riktigt ska kolla på P-tal på. Här kan du få en tanke om att P-talet är billigt. Det vill säga att Investor handlas till 4 gånger årsvinst. Men eftersom de äger tillgångar som aktier då så går det inte riktigt att värdera ett investmentbolag på P-talet. Samma med fastighetsbolag då för att de är väldigt beroende av värdet på fastigheterna som de sänker eller höjer och sådär. Men på ett vanligt företag, till exempel Volvo som vi pratade om innan, då kan man kolla på P-talet. Och som vi hade då på Volvo så har vi ett, ja men här är det ju ganska rimligt, 11,5. Stämmer väl ganska bra. Och det är ett ganska naturligt, normalt prissatt bolag då, skulle jag vilja säga. Mellan P10 och P20. Ligger det under P10 så skulle man kunna säga att det är ganska billigt. Är det över P20 så brukar man säga att det är dyrt. Men det är också beroende på hur snabbt företaget växer. Så till exempel så har vi haft Amazon som har haft jättehög P-tal väldigt länge. Vi har Nvidia nu som handlas till P-tal 200 nästan. Och då är det lite så här, det kanske är motiverat för att de växer så snabbt till exempel. Så det är lite skillnad på tillväxtbolag och vanliga tråkiga bolag, eller vad man säger. Jag hoppas att du fick ett bra svar på frågan då. Vad har vi mer? Låten blir fan bättre efter varje gång. Tjena Alicia, hälsa. Hallå du! Hallå Alicia, trevligt. Viaplay är det värt att köpa. Ja, Viaplay känner vi ju alla till va? Viasat och så vidare. Och de har ju inte haft det något vidare kul. Jäklar vilken nedgång det har varit här. Minus 80% i år.
Har vi några Viaplay-ägare i chatten? Vi kanske ska tagga in Mentimetern snart. Och kolla vad statsen är där. Nej, jag tycker inte att det är värt att köpa Viaplay. Varför? Nej, men det ser lite problematiskt ut. Jag tycker att det är på tok för konkurrensutsatt, pressade marginaler med mera. Så att det är ingenting för mig i dagsläget. Har du signat upp för Savelens nya räntekonto? Jag har skickat en intresseanmälan, men jag har inte signat upp. Sen får vi väl se. Jag vill gärna veta lite mer först. Jag tyckte det lät lite för bra för att vara sant nästan. Trots att jag är aktieägare och stora investerare i plattformen. Vet inte om vi har vi någon här. Väntelista för fasträntekontot. De erbjuder ju nu då 6% fasträntekonto, men det är ju ingen insättningsgaranti får man ju tänka på. Så det får man ju ta med en liten nypa salt då. Grejen är att jag tror inte att jag har avkastat 6% i år på, om man säger rullande då, på Savelend. Så jag har frågat hur det kommer gå till och hur de kan garantera det. För de skrev någonstans här nere om att de skulle garantera det. Här, Savelend garanterar att spararens avkastning uppgår till den avtalade nivån. Sen vet jag inte liksom vad de gör om de inte lyckas och når 6%. Hur man kan lita på det då. Så ja, en bra fråga. Det får vi ta vidare med Ludvig och gänget på Savelend helt enkelt. Och är det så att man vill testa och investera så finns det länkar i beskrivningen för att få bonus och sådana grejer då. Men själv så, ja, jag vet inte. Jag är lite fundersam fortfarande, inte helt såld ändå va. Varför går Savelend-aktien ner? Ja, men jag kan visa dig varför Savelend-aktien har gått ner. Och dels så har vi ju då, jag kan visa först aktiekursen. Den har dalat neråt, men då kan man ju fundera på varför är det så. Dels så går de ju inte med vinst. Men sen så som vi ser på börsdata här då, så kan vi ju kolla på kvartalen. Och då kan vi ju se här att omsättningen har dalat nu senaste kvartalen. Det vill säga, ja, lite knackigare helt enkelt. Och det är väl därför, för många förväntade sig att de skulle ha en ganska explosiv tillväxt tror jag. Men också att de skulle liksom komma mot vinst. Och det har vi inte sett. De börjar väl närma sig något vinst. Men det kan väl vara största anledningen. Och sen så att det har varit lite missnöjda investerare på plattformen och sådär tror jag. Vad säger ni? Ska vi köra en Mentimeter kanske? Då får vi... Nej, det kanske är för mycket att köra den här låten igen. Alltså. Men vi kan ju kolla på vad vi hade sedan tidigare då. Här, vi gick igenom lite olika. 24 augusti. Var det den? Ja, men det måste ju vara den. Och då hade vi så mycket som... Vi hade typ 50-50 om att börsen skulle stå högre eller lägre om 2 veckor. Och... Vi kan väl kolla hur det har gått de senaste 2 veckorna då. 24 augusti var vi på. Ja, här har vi faktiskt rätt för en gångs skull om vi kollar på det smala indexet. Ja, bra gjort ni som röstade högre. Grymt. Och sen så hade vi också lite frågor om vilka aktier som ni har köpt senast. Och då var det mycket Investor, det var Svolder, Samtrygg. Ja, jag undrar vem som skrev det. Realty Income Rate, Hexatronic, ja, ett gäng helt enkelt. Men vad säger ni då? Ska vi köra en till sån här kanske? Kan man cleara resultaten? Eller? Nej, jag får göra en ny såklart. Ska vi se. My presentations. Var det den va? Ska vi klicka på den och kan vi duplicera den eller? Duplicate. Och så tar vi den så. Och sen ska vi se om vi kan flytta mig till högra sidan. Sådär. Nu borde ni kunna scanna den här koden tror jag. Och så ska jag ändra datumet på den. Och jag vill ha lite disco i bakgrunden. Gött. Tack för det. Här kommer det. Vad är det nu då? Det är september 09:07. Ska vi se om det kommer in någon. Yes. Står börsen högre eller lägre om 2 veckor? In och klicka. In och klicka. Vanligt är att börsen stiger under hösten. Just det, vi har ju den här sälj till sillen och köp till kräftorna eller vad vi brukar säga. Eller sell in May and stay away.
En del, jag vet inte vad de säger. Köp till sillen och sälj till kräftan eller tvärtom. Ingen aning. Ska man hugga sig en Snickers nu eller? Ja, det är fler som tror på högre än lägre just nu. Kul. Det kanske är Viktor Andersson som styr här. Kolla Novo Nordisk. Alla snackar om Astra. Kolla Novo och säg vad du tycker. Ja, men visst, vi får kolla in det. Ja, just det. Svårt att scanna QR när 80% kollar mobilen. Ja, just det. Bra poäng då. Jag fixar länken. Den kommer. Sorry. Menti.com. Och sen ska vi se 11, 23, 70, 38. Här kommer länken i chatten. Boom! Varsågod, Cruel Quertos. Bra namn. Bull Market nu boys, skriver Stors GT. Tänk på att det finns tjejer som kollar med. Samplex frågar. Jag äger lite amerikanska aktier, men ska man tänka på valutaskillnader nu i dessa tider? Eller är det bara att köpa ifall man tror på dem? Ja, men jättebra fråga Sampe. Jag skulle väl säga att stirra dig inte blind på valutakursen. Men visst är det klart att jag tänker på det också, att dollarn är hög nu liksom. Men det är ju ingenting som du ska över lång sikt, så är det lite som ett nollsummespel brukar man ju säga då. Så att ja, jag tycker väl inte att man ska lägga allt fokus på att dollarn är så hög. Ska vi se då. Ja, vi har faktiskt en majoritet på högre än lägre. Får se om det kommer in några fler. Så ja, men det tickar in några till. Vad tycker du om Kinnevik? Jag tycker att det har blivit lite för mycket startupbolag och sådana grejer. Känner väl inte riktigt samma sug för att köpa Kinnevik idag som man gjorde för några år sedan kanske. Jag tror kanske de har potential på sikt, men jag tycker inte att det är så jäkla intressant faktiskt. Jaha, nej men det ser ut som att det är en majoritet högre och lägre, men då tycker jag att vi växlar över till den här då. Vilken aktie köpte du senast? Får vi se ifall det kommer in några fler, och det ska vara samma länk som ligger i chatten här nu. Ska vi se om vi kan ta någon fråga så länge. Tankar kring Apple. Ja, jag ser fram emot den 12 september när de ska ha presentation och presentera nya iPhone förhoppningsvis. iPhone 15 kommer väl. Men själv så är det samma kod eller? Ska jag kolla? 7038. Ja, men det tror jag. Jag kanske måste trycka procent för att det ska funka. Så. Får vi se om det kommer in. Så där, nu kommer det. Nej men Apple är ett stabilt bolag generellt. Det kom ju någon nyhet här nu om att kinesiska någonting anställda inte fick liksom äga iPhones och sådana grejer. Men det, jag vet inte om det kommer liksom vara helt sant. Men ja, det är ju liksom världens största bolag i princip. Så att man får väl ta det i beaktning helt enkelt. Gött, 24 tummar upp utav 120, det är nice. Om ni når tummen upp på klippet får ni jättegärna trycka på den. Vi kommer ju som sagt köra en giveaway snart då. Jag vet inte om vi kör den redan vid halv eller om vi kör vid 19. Vi får se hur länge jag orkar köra. Och grymt, det rullar in en hel del aktier här nu som ni har köpt. Vi ser SBB, vi ser Nobia, Cibus, det är lite fastigheter. New Wave, Exakt, Norden, Knowit, Paradox, Skanska, Avanza, Palantir, Thalesa, Investor var inte lika stor nu faktiskt. Ja, lite intressant. Lundberg är någon som har köpt med, kul. Protector, Moberg Units. Ja, intressanta spridningar. 24/7 Office, Nobia. Ja, en blandad skur där helt enkelt. Hej, tjena. Jag har sålt Swedbank Robur USA. Jag har fyllt upp med de pengarna i min portfölj där. Länsförsäkringar USA, Index USA, Lundbergs Evolution och Spiltan Investor. Är det bra? Jag skulle säga att spontant det jag ser så tycker jag nog att det ser bra ut, absolut. Jag tycker inte det är några konstigheter med de innehaven som du har. Bra fond som jag själv sitter på, Index USA då, om man tror på USA såklart. Och sen så lite blandat. Evo, fint bolag. Inte gått så bra på senare tid, men då har du kommit in lite billigare.
Även många andra har gjort, så det är ju trevligt. Investor, Lundbergs, inga konstigheter, Spiltan, samma där. Det är bara att tänka på att de har hög exponering mot Paradox. Och så. Står Hexatronic på 100 innan 2024? Jag hoppas det för allas skull. Men ja, jag vet inte, jag är lite tveksam till det. Tvek alltså. Ja. Kvartil investmentbolag, intressant fond om man vill ha bred Sverige-exponering och stabila bolag. Ja, men absolut. Helt klart rätt. Sen så har vi ju plus alla bolag Sverige har vi ju med. Undrar vem som skrev Palantir. Kanske var du, antar jag. Fan, jag skulle skriva att jag köpt Synact Pharma. Men det är driv. Ja, det är bra att du säger det. Okej. Vad har vi nu då? Vad har vi framför oss? Ska vi kolla lite börs igen, eller? Langa på med frågor nu. Kom igen. Kom igen. Jag ser 200 kommentarer. Jag undrar hur många frågor jag har bränt av redan. Vi har 130 pers inne, så det är bra. Vi har en växande trend här nu. Jag ser att vi är 38 tummar upp med. Det är gött, det gillar vi. Ja, det är nice. Det är nice. Har vi några fler roliga slides? Den här körde vi förra gången med. Om du är plus eller minus i portföljen i år. Och då var majoriteten plus. Och en lite mindre variant var negativt. Så den skulle vi kunna jämföra med. Men undrar om det inte finns några roligare. Alltså. Så. Ska vi se. Nej, vi kör samma. Vad hade vi den? Där ja. Är du plus eller minus? Duplicerar vi den. Och sen så kör vi lite funk. Lite funk, på lite funk. Hoppas ni gillar min kära royalty-fria musik. Det är gött. Är du plus eller minus i år i portföljen? Och sen så kan vi köra en present på den då för säkerhets skull. Får vi se om det kommer in. Och sen kanske vi behöver skicka en länk till den med. Vad har vi på den då? Vi har 18,91, vi har 76,50. Så. Och sen så lägger vi den i chatten. Dina viewers, lika med Samtryggs intäkter. Fan vad du håsar, Emil alltså. Får nästan anmäla dig till Finansinspektionen, kompis. Jag förstår att du måste leva ut lite nu när du tajmar i Discord. Stackare. Visst hade du enskild firma. Hur funkar det i förhållande till den bank du har? Är det lättskött? Tips, lärdomar? Jag hade en enskild firma, ja. Men jag har det inte längre. Min rekommendation det är ju att du börjar med enskild firma om du inte tjänar några pengar. Och sen så kan du gå över till aktiebolag. Men i de flesta fallen så är det mer nice tycker jag att ha ett aktiebolag. För det tycker jag funkar bäst. Jag köpte när jag kördes SEB enskilda firman så hade de SEB enskilda firman. Så då är det gratis. Och det funkade bra, absolut. Det är lättskött. Förut så fanns ju Bokio gratis, men nu har de tagit bort det. Så nu kommer du väl behöva använda något annat. Men det finns gratis redovisningstjänster där ute. Lärdomar, jag kan ju rekommendera om du inte har sett videon fördelar och nackdelar med att starta eget. Gjorde jag en video om. Ska vi tjuva över till YouTube lite snabbt bara. Medans folk fördelar och nackdelar i eget företag. Den här. Kolla på den videon. Sök på eget företag, fördelar och nackdelar. Och där får du en hel del input liksom. Det är lite jobb såklart. Men det är ju helt klart värt att kunna dra av kostnader och sånt. För investeringar och grejer. Alltså investeringar i produkter, material. För att kunna få din business att växa då. Så att det är nice. Och det kan jag rekommendera varmt. Jaha, vi ser en majoritet återigen som ligger på plus snarare än minus. Gött. Vad har vi mer då? Ska vi se om vi kan gå över till lite frågor. Det kom in en minus där med. Novo Nordisk, nya diabetesmedicinen. Många som vill ha till bantning bland annat, därför den går så bra. Novo Nordisk har väl gått ganska så bra. Men ingenting som jag har på min bevakningslista. Jag har köpt 100 aktier hos SAS. Förväntningarna är att de går upp en vacker dag. Vad tror du? Tyvärr så tror jag inte att det är så ljus framtid hos SAS om jag ska vara helt ärlig.
SAS, Norwegian, de flesta flygbolagen är också konkurrensutsatta. Svårt att tjäna pengar, de måste ta in kapital hela tiden. Så det är en no-go zone för mig. No sugar needed. Alltså jag håller inte riktigt med om det namnet. Men är svenska börsen billig eller dyr för närvarande? Svenska börsen generellt så skulle jag väl säga att vi har ju kommit ner lite grann i värderingar. Breda börsen om vi tittar på den. Har vi OMX, vad heter den? OMX Capgi kanske eller någonting. Jag vet inte, SPI kanske man måste kolla på. Den är ju bara plus 3,5% i år, har kommit ner lite från topparna. Jag vet inte liksom vad värderingen är. Det kanske är om Noah fortfarande tittar, har bra koll på med vad liksom är snitt PE just nu på hela börsen då. Jag vet inte om man kan hitta det i börsdata med kanske. Det kanske man borde kunna göra. För det hade varit en trevlig feature. Jag vet att man kan jämföra index nu också, så det är ju rätt så nice. Börsskärm. Nej, jag kommer inte ihåg hur man gör. Får kolla med George ifall han har någon koll. Screener. Jag vet att man kan söka så här nu tror jag på... Yes, så där kan man göra. Sen vet jag inte om man kan få fram typ P-tal och sådana grejer i och för sig, men det hade varit någonting. Men generellt är den billig eller dyr. Jag skulle tro att i alla fall inom 1-2 år så skulle jag nog säga att jag tycker det är mer intressant att köpa svenska börsen än amerikanska börsen. Det känns som att alla köper amerikanska börsen just nu för att det har gått så starkt. Ja. Apple åt helvete idag. Ja, det är för den där Kina-grejen kan jag tänka mig. Vad är det som har hänt då? Jo, det kom ju ut en nyhet om minus 3%. Det är väl inte fy skam. Här, Kina planerar att utöka förbud mot iPhone-användning inom centrala statliga myndigheter då. Det utökade förbudet innebär en än större utmaning för Apple på bolagets största utländska marknad. Flera myndigheter i landet har redan börjat uppmana personal att inte ta med sig sin iPhone till arbetet. Okej. Men ja, det är ju inom arbetet då, så att det skadar ju, eller det behåller... Jag kan inte prata idag. Alltså. Det hindrar dem ju inte, skulle jag säga, från att göra det privat med. Så att, ja. Spöta ut bömsingen. Och så kör vi. Tankar om bank. Jag vet att Handelsbanken har väl handlats upp lite nu på senaste tiden, men den har vi pratat lite om innan, och här har vi ju som sagt en väldigt stor skillnad i A- och B-priset. Och banker generellt sett har väl inte gått, jag vet inte om alla banker har gått så, det kan vi ju se på den här, borde vi kunna göra. Bransch borde vi kunna ta fram. Och sen så har vi ju då markera alla, och sen har vi banker där, uppdatera. Nu ska vi se, vi borde få fram fler eller? Länder, här, hela Sverige. Och sen så, vad kan vi ta, uppdatera? Ja, det kanske är för att vissa går under andra nischbanker, kredit och så då. Och här borde man kunna spara alla. Hur är det man gör nu igen? Man ska kunna skapa en ny bevakningslista, och sen så skriver vi bank, industri, skapa ny lista. Eller så är det så att man måste lägga till alla kanske. Och då kan man ju få som ett litet index liksom, eller se hur det går. Och det är ju ganska trevligt på börsdata faktiskt. Hoist, Intrum har inte gått så jäkla starkt. Nordea, ja just det, sen så har vi ju Nordea ju noterat i Finland i och för sig. Saveland kanske inte riktigt räknas in då. Swedbank, TF Bank. Och nu ska vi se hur vi får ut den här i grafen. Hur är det man gör det nu igen? Då ska vi se. Hur är det jag gör det nu igen? Jag får nästan ringa till George här. Hur är det jag får upp dem nu igen? Kan någon i chatten hjälpa mig? Jag kommer inte ihåg hur fan är det jag får ut. Ja, jag kommer inte ihåg. Bra genomgång! Nej, men bank generellt då. Ja, men de har ju inte gått jättestarkt som sagt.
Om vi kollar på den här istället då, börsen idag, så borde vi kunna få se finans och försäkring. Där har vi den. Ja, plus 8% i och för sig, vissa som har studsat upp. Ska vi se om vi kan få något svar där. Nej. Och de gynnas ju väldigt mycket av räntorna då. Så är mycket press på dem att de ska liksom fixa sitt ränte, vad heter det? Marginalen på bolån är ju ganska hög för dem. Och jag tycker att det är ju stabila aktier att ha. Du får en väldigt fin utdelning. Om du gillar utdelningsaktier så är bank trevligt idag. Swedbank har gått bra, skrev Fia. Just det. Där har vi dem. Ja, plus 8%, helt okej. Bättre än index. Och sen med utdelningen på det också. Får ju en 5%. Och Handelsbanken tror jag ligger ännu högre. Jag tror att Handelsbanken ligger på 6%. Och här räknar vi ju med, vi förväntar oss kanske att de ska komma med en extra utdelning i och med att de har sålt av en hel del verksamheter då. Vad har vi mer då? Kristoffer 24. Hej! Tjena Kristoffer! Kul att du streamar. Ja, tack, trevligt. Ser du några branscher som det är investeringsläge i? Tänker själv att höga räntor kanske pressar ner priset på bostadsbolag så de blir värda att investera i. Ja, många byggbolag, fastighetsbolag och så vidare har ju gått ner. Jag har ju snackat ganska länge om att jag liksom börjat snitta in mig lite i fastighetsbolag. Nu ligger jag nästan lite för tung i fastigheter. Men jag hoppas på att se en studs. Vi har ju sett lite studs i vissa fastighetsbolag. Undrar om jag har kvar den bevakningslistan på det här kontot? Nej, det har jag inte. Men vi kan ju kolla på den här börsskärmen igen som vi hade. Då borde vi ha ett bygg och fastighet. Här har vi den. Har gått lite knackigt. Precis sen topparna här 2021 då, så har det kommit ner ganska mycket. Så på lång sikt så kan det säkert vara bra. Men nu på kort sikt så är det fortfarande höga räntor. Det beror lite på hur man jämför det då. Så kan det nog vara trevligt. Pontus frågar, något tips på hur man bäst ska ta emot procent i en startup för minst skatt vid försäljning? Keso, annat att tänka på. Jag har faktiskt ingen aning om vad du snackar om. Ta emot procent i en startup för minst skatt vid försäljning. Du menar om du har startat en startup som har blivit bra och du vill sälja den för att slippa betala mycket skatt, eller? Du får förklara lite närmare. Så ska vi se om jag kan svara på det. Men tyvärr är jag ingen skatteexpert. 24/7 Office. Vad har vi för tankar om dem? En bra fråga. Jag har läst lite om dem på Twitter för ett tag sedan. Men ingenting som har varit intressant för mig om jag ska vara helt ärlig. Det var väl många som såg en fin potential i dem. Men sen så var det väl inte så bra som de hade hoppats på. Nej, precis. Lite lägre, vad ska man säga här? Tillväxt då i kvartal till kvartal. Går fortfarande back ganska ordentligt. Så nej, det är ingenting för mig om jag ska vara helt ärlig. Vad gjorde du? Här har vi någon från Facebook. Facebookgruppen. Om man vill att sitt namn ska synas får man gå in på YouTube. Vad gjorde du på Eksjö stadsfest, Marcus? Var du volontär? Ja, exakt. Min kära syster är en av bossarna där, så jag var med och hjälpte till. Och var lite volontär och krängde biljetter och skannade in folk som kom. Så vad det jag gjorde. Tankar kring JM. Ja, vad har vi på JM då? JM är ju, det var inte den, nu ska vi klicka på den. Här har vi haft det lite tuffare med. Vi kan ju också få en fin beskrivning här. En nordisk bostadsbyggare. Jag vet inte om ni ser, men vi kan försöka att zooma in lite kanske. Kom igen, sådär ja. Här får vi en zoom. De är inriktade på lägenheter och radhus i storstadsområden och universitetsstäder. Och bostadsbyggare, de har det ju tufft just nu med de högre räntorna då. Man bygger inte lika mycket eftersom att det är lite stiltje på marknaden helt enkelt. Men det är ju samma här som med fastigheter och så vidare. Man vet ju inte liksom vart botten är någonstans, men det kanske börjar bli läge och börja försöka bottenfiska lite. Kanske dutta in sig lite sådär då. Men JM, det är ingenting som jag tittat på och har tyvärr på tok för dålig koll på. PE 5,8. Det ser ju inte allt för dyrt ut, om jag ska vara helt ärlig. Men frågan är hur pass mycket mer
vinsten kommer falla. Yes, alright. Vad har vi mer då? Nu börjar jag bli hungrig, så det är kanske dags att hugga en Snickers, eller vad säger ni? Moberg Pharma. Pharma, jag ser att ni har skrivit det. Moberg Pharma, är inte det ett bolag som har gått ganska bra? Nej, det är det nu inte. Jag skojar. I och för sig kan ju aktiekursen ha tagit vägen någon annanstans, men det har det inte gjort. Ja, det har gått upp senaste veckan. Ja, då förstår jag att det är en del som frågar om det. Men när jag ser såna här kursgrafer där jag ser minus 93% på 3 år, då blir jag ganska skraj. Och även när man tittar på börsdata då. Så om vi tittar här, om vi till och med tar bort vinstmarginalen och sånt, så ser vi att de, ja, 0 i omsättning och går back helt enkelt. Bränner pengar. Det är aldrig ett gott tecken, skulle jag säga. Världens näst största vapenexportör i Ryssland har gått ner för räkning, vilket öppnar för övriga aktörer. Nu blev jag lite fundersam vad de pratar om. Vad eller vilken småbolagsfond tycker du om i detta hav? Kul, August. Tack för en bra fråga. Lite annat än bara vad tror du om X och Y. Ja, småbolagsfonder har jag en hel del i min privata portfölj. Det finns en drös olika. Jag skulle säga att för de som är nybörjare så har vi en ganska billig småbolagsfond som är denna. Den har gått starkt tidigare. Den levde ju väldigt mycket på Hexatronics uppgång och diverse andra då. Nu är inte Hexatronic lika tung i den här fondportföljen längre. Vilket kan vara positivt kanske. I don't know. Men ja, 0,4 i basavgift, 0,43 total avgift. De andra småbolagsfonderna är ganska dyra. Sen så har jag Spiltan i min PPM och jag har den i min privata. Jag har även AMF småbolag. Och det här är också en intressant småbolagsfond som har gått lite bättre i år. Men den har fått sig en turn senaste månaderna. 15% ner senaste 3. Så den här gillar jag också. Sen har vi ju Plus som också har en egen småbolagsfond. Som också har 0,4% i avgift. Inte gått lika bra som Spiltan dock. I år. Men det är 3 stycken intressanta småbolagsfonder tycker jag. Så ja, det är ett hav, absolut. Minst sagt. Right, vad har vi mer för frågor? Pharma är sjukt svårt att fatta. Jag håller helt med om det. Om man är nybörjare på börsen, ska man välja att bara köpa fonder då? Ja, absolut JVC. Det räcker gott med att bara köpa fonder. Jag tycker väl att nybörjare bör börja med fonder i alla fall, tills man börjar lära sig hur det funkar, hur det svänger och så vidare. Sen så kan man börja och doppa tårna lite i aktier, och jag brukar säga sikta någonstans på liksom 80% fonder och 20% aktier typ. Det räcker gott liksom i början. Så. Hur länge streamar du idag? Vi får köra, vi får se hur länge jag orkar hålla i, men jag börjar känna snart, nu har vi redan kört i 1 timme här, så att det börjar väl vankas giveaway snart, eller vad tycker ni? Vi kanske ska köra en sån här like-mål, eller vad säger ni? Om vi når kanske, nu är vi uppe i 41 likes. Hur många tummar upp tycker ni vi ska ta? I och för sig ganska dumt att fråga er. Kommer ni säga 40 likes? Men, ja, men vi får sätta ett like-mål och då kör vi giveawayn. Och sen så får vi se hur länge vi orkar fortsätta och brassa på, eller vad tycker ni? Vad säger ni? Ja, det är gött. Axel Gustafsson, hej! Tjena Axel! Jag har inte kört många ljudeffekter idag, det borde vi bli bättre på. När jag gick in i börsen, då hade jag 67 olika fonder. Men nu skalat ner till 50% global indexfond, 30% svensk indexfond och 20% Spiltan investmentbolag. Är det tillräckligt brett? Du har 50% Sverige och du har 50% global. Absolut. Jag tycker absolut att det är tillräckligt brett. Helt klart. Jag tycker att det funkar skitbra. Du har 50-50 mellan liksom USA och Sverige. USA är ju väldigt globalt redan. Så, och i global indexfond så får du ju lite mer än bara USA. Så 100%. Eftersom att du var så grym så får du en... Oh, det ligger lite nya grejer här. Nice.
Men du får en sån. Hopp. Så det låter bra. Och Stors GT, nej. Det var en annan grej som, fan, nu försvinner det snabbt alltså. Fan, jag missar kommentarerna, det går för fort där. Det var inte den jag skulle klicka på. Har du några tankar kring Costco Wholesale? Nej, det har jag tyvärr inte. Tegelsten, tjena Tegel. Hej, vilket medlemskap har du på Börsdata? Tack för koden. Det är lugnt, jag har Pro Plus tror jag. Yes, Pro Plus, jag har värstingen nu. Så det är gött. Så då kan man se såna här roliga saker som till exempel man kan se blankning, man kan se insider och jättemånga göttiga saker. Så det är ganska trevligt. Som till exempel så har vi ju insider, köp och sälj. Här till exempel i Hexatronic ser vi en del som sålde av här på toppen och sen ser vi att det har kommit lite fler köp, men sen nu har det varit lugnt. Sen kan man kolla blankning då. Och då kan vi se på 6 månader här kan vi se liksom när de har köpt och köpt tillbaka och sålt och sådana grejer då. Så då kan man se ganska fina trender på liksom hur det ser ut då. När de har minskat blankningen och hej och hå då. Så den är ganska rolig. Ägardata kan man också se. Så då ser man här till exempel olika fondbolag, pensionsbolag, insiders och sånt då. Vi ser till exempel vd här på 9:e plats på ägarlistan då. Sådana grejer. Vad har vi mer? Sommarsno Jacke är med. Hallå du, hoppas allt är bra. Det är bra, tack. Hur är det själv? Pontus som frågade om företag förut. Jag menade att få en andel i ett bolag och i vilken form bör man ta emot den för bäst lönsamhet. Har hört att till exempel Keso kvalificerade optioner är ett sätt, men har inte full koll. Tänkte att du kan ju allt. Tack så mycket. Jag uppskattar att du känner det så. Men tyvärr så kan jag tyvärr inte allt. Ja, men optioner är ju ett bra incitament i alla fall. Men sen har jag tyvärr inte så bra koll på liksom skattemässiga vad som är mest fördelaktigt och sådär då. Ja, så om du ska få en andel, ja, optioner kan ju vara en sak. Annars kolla ifall de kan göra vad heter det nu igen? Ja, men att du får köpa in dig liksom till en bra värdering. Men det kanske de inte är så intresserade av om de redan har andra ägare då. Och så. Vad tycker du är roligast med aktier och fonder? Det roligaste är att tjäna pengar såklart. Men också så är det väldigt roligt att man lär sig väldigt mycket om olika företag. Så det är väl det. Vad fick dig att börja med börsen? Det som fick mig att börja med börsen, det var att, som jag sa, att jag ville tjäna pengar. Men få pengarna att växa på något annat sätt än på ett sparkonto med 0 i ränta. Så det var väl det. Och sen så har det bara spunnit vidare och here I am liksom. Nu är det min business liksom. Så att ja. 53 likes nu. Kul. Roligt. Vad säger ni? Ska vi växla över till giveaway eller? 135 pers. God kväll säger Bodus. Tjena på dig. Gött. Ja. Jolle the Bing Bong. Om en aktie har negativt P/E-tal, ska man inte köpa eller kan man köpa bara att det är mer riskfullt men kan fortfarande gå bra? Ja, du har svarat på din egna fråga. Du kan absolut köpa. Jag har också bolag som har negativt P/E-tal som går back. Men som nybörjare så tycker jag att man ska undvika dem eftersom att det är hög risk där liksom. Så jag skulle väl föreslå att man håller sig till bolag som gör vinst och tar lite mindre risk då i de bolagen som som går back helt enkelt. All right. Vad gillar du för musik, Magnus? Jag har en låt som jag kan spela upp som jag gillar och den kommer här. Upp. Det är lite för stort där. Så, där har vi den. Giveawayn. Tid kvar tills vi avslutar giveaway. Den där får vi nog korta ner lite. Vi kör så här då. I och för sig, det beror ju lite på hur länge jag orkar köra. Men jag har ju räknat helt fel här. 19:49 har jag räknat. Det betyder att jag sitter i 2,5 timmar. Det pallar jag inte. Så vi sätter den på 19:00 kanske. 20 minuter. Då kan vi växla lite emellan den.
Så vi sätter på lite disco så får ni gå in på den här grejen. Och sen ska jag ta en Snickers så länge. Så om det är så att du vill vinna en sån här bok, då är det bara att scanna QR-koden. Och just det, så ska jag lägga en länk i chatten med. Nu ska vi se så att jag hittar den där länken. Vi har Forms, Google Forms och sen så har vi, nu ska vi se, vad är det idag? Nej men vad fan hände med min grej? It's gone! Where are you? Giveaway. Här, ska vi se, kommer det in någon eller? Fin musiksmak, tack så mycket. Jag borde höja den här lite tror jag. Jag vill höra lite mer. 13 oktober, nej det är fel. Drive, vad har vi den? Om någon kan få fram länken och lägga den i chatten så gör jättegärna det. För jag hittar den inte. Eller så har jag döpt den till någonting helt annat. Fan också, jag kan inte scanna koden för jag har min telefon streamar. Jäklar, hade du ingen annan banger-låt Maggan? Ja, ni får så hojta till ifall det är något strul med den här QR-koden. Nej, inte den. Tack för att du hjälper nybörjare, skriver jag. Tack så mycket. Jag har ingen aning om ifall det kommer in några såna här... Kommer det in några submissions här nu till giveawayen eller? Jag har ingen aning om om det funkar. Men vi kommer väl göra så som jag har gjort tidigare. Att vi tar in lite formulär och sen så drar vi en vinnare helt enkelt sen då. Är det den här eller? Nej, jag hittar fan inte vilken. Eller är det den? Jag har nog glömt att döpa den till någonting. Untitled form heter den. Där har vi den. Så ja. Ja men det har kommit in 10 stycken så det verkar funka. Det är bra. Då ska vi se send och så ska vi ta en länk. Short en URL. Copy. Så. Och så ska vi lägga den i chatten. Här. Sådär, nu ligger en länk i chatten till den. Och det kommer in 11 responses, vad bra. Och ni skriver era adresser och ni skriver... Det var någon som skrev inget på namn på YouTube. Ja, det är skitsamma. För då kan vi ta de där namnen sen. Och sen så kan vi köra dem i ett spinning wheel. Helt enkelt. Så 17 minuter kvar. Om man vill vara med och kunna vinna en aktiebok då. Jag måste ställa frågan jag själv hatar. Vad tycker du om Alphabet? Och så skulle man kunna värdera det ifall det går. Ja, en bra fråga alltså. Nu ska jag unna mig en liten Snickers härifrån Hydra. Men jag tycker ju att Alphabet är nice, såklart. Det är därför jag äger dem. De har en stark varumärke. Och de har inte visat på att de har tappat så mycket emot till exempel Microsoft Bing. Trots att de har lanserat ChatGPT eller då Bing AI i sin sökmotor. YouTube till exempel som vi har här. Rallar in pengar och de ökar liksom sina intäkter och liknande. Så ja, det funkar ju skitbra. Hur man värderar det? Jättesvårt. Men de har ju varit ganska billigt värderade om man jämför mot Microsoft och andra bolag. Så det kan ju vara därför de har gått så bra i år. Captain H skriver test. Det syns. Du skriver. Kung är Mackan, tack detsamma hörru. Kung är du. Vad tycker du om Ferrari i år? Jag har inte kollat på Ferraris aktie alls. Tyvärr. Bra fråga. Ifrån Seat. Är Snickers börsnoterat? Ja, det tror jag. Men inte som Snickers, utan som... Vilka är det som äger Snickers nu igen? Jag kommer inte ihåg. Vi får googla det. Snickers aktie. Jag kommer inte ihåg vilka de är. Det är Mars. Mars är det som äger Snickers. Så är det. Vi kör ner till 15. Jag kanske kan lyckas norpa ut den här. Så att vi kör
Så vi har med den i streamen. Är Mars onoterade? Mars är onoterade. Är de det? Nej, de ska vi gå och köpa. Eller? Är de inte det? Nej, kanske de är. Kan du nu under streamen hur man gör en basic analys på börsdata? Ja, absolut. Men vi har ju gått igenom det här många gånger. Du försökte lära dig DCF och grejer. Det jag gör är bara att kolla hur det går för dem. Jag gör inte så mycket djupare analys på dem. Hur många Snickers får du i dig? Jag kan trycka i mig hela paketet alltså. Det finns gott om plats i den här magen. Snickers är så jävla gott, jag håller med. Det är fan bäst alltså. I love Snickers. Jag älskar Hydra ännu mer som gav dem till mig gratis. Kung är han. Så den som får den här, jag hoppas inte du har nötallergi. Varning. Då blir det tråkigt. Okej. Och Snickersklassen, ja den är underbar. All right. Ska vi göra så här då? Vi växlar över. Och sen så ska vi se. Vad har vi den nu igen då? Där. Screen share. Och sen så ska vi köra. Vart har vi QR-koden? Måste jag tillbaka nu till den? Jag har ju bilden någonstans i och för sig. Jag ska se om jag hittar den. Nej, ni får lite sån här i bakgrunden, lite funk då. Ska se om jag hittar QR-koden så länge. Den måste ligga under downloads. Här har vi den. Boom. Så. Nu ligger den där till giveawayn. Så giveawayn är där nere. De som inte fattar, de slipper fatta. Snickersklassen då, Marcus? Ja, den är sjukt god. Uppdaterar du inte din portfölj längre på din hemsida? Nej, jag har varit på tok för långsam med det. Så jag har inte orkat helt enkelt. Jag har haft för mycket annat för mig. Jag har tagit lite för mycket vatten över huvudet. Vi skulle kolla på Alphabet, sa Sampe. Det var så länge sedan jag testade börsdata sist. En snabb genomgång på en riktig basic analys på börsdata. Vad kan man kolla på? All right. Men om vi kollar på Alphabet då. Kom igen. Här. Ja, just det. Så där. Det jag kollar på främst. Det är. När vi tittar här nu. Vi kan ju kolla över 5 år. Rullande 12. Då ser vi en fallande vinstmarginal som börjar återhämta sig. De har ju gjort stora sparpaket. Och här ser vi att det tar effekt. Växer inte lika fort som tidigare, såklart. Som 2021. Men handlades P20, P23. Till några som, ja, lite högvärderat kanske. Men de har också en brutal kassa. Ska vi se om vi kan få fram kassan. Är det inte nettokassa? Ja, de har väldigt mycket i kassan i alla fall. Mycket pengar. Kassa och likvida medel. Och jag brukar bara kolla på P-talet om jag ska vara helt ärlig. Men EV-EBIT är väl den som är bäst att titta på egentligen. EV-EBIT 22. Senaste kvartalet. Inte så farligt dyrt ändå. Så, ja. Analys. Ja, ni kanske inte ser här nu för att QR-koden är iväg. Får lägga den här uppe. Så. Hoppas att det går att scanna. Ja då. Sätt på typ DKC Jib Jab som bakgrundsmusik. Jag kan tyvärr inte sätta på vad som helst. Jag kan bara sätta på det som jag har på Epidemic Sound. Är det en bok som lottas ut och hur många kan vinna? Ja, det är den här pocketboken. Hur alla svenskar kan bli miljonärer i hängmattan. 3 stycken sådana kör vi. Baff. Och nu har jag ingen koll på hur lång tid det är kvar och sådana här grejer. Kanske vi ska ta bort klockan. Få bort klockan. Boom. Så. Vad har du för tanke kring Sophie Technologies?
Jag har ingen superbra tanke kring dem. Jag har för mig att det nämndes en hel del om dem tidigare på Twitter och sådär. Men jag är inte alls insatt och jag ser ett negativt P-tal här, så att det betyder att de går back. Kan vi kika på börsdata med. Sophie Technologies. Vad gör de för någonting då? Det är ett finansföretag som grundades 2011, baserat i San Francisco. Ursprungligen känt för sin refinansieringsverksamhet för studielån och har utökat produktutbudet till personliga lån, kreditkort. Ser ut som en större nischbank då med andra ord. Haft en ganska ordentlig tillväxt om vi kikar de senaste åren, men går fortfarande back. Så det är ett tillväxtbolag helt enkelt. Men tyvärr så är ju inte jag så jättesugen på sådana här bolag då. Som sagt, återigen till att de går back. När vi är inne på Alphabet, jag har gått upp 40% på den med bara 4 aktier. Upp 1700. Kung! Härligt! Jag är också upp ganska mycket just nu. Inte jättemycket, men man är ju glad för att det blir 50% upp i år i alla fall. Det är ju trevligt. Vet inte om jag ska sälja eller fortsätta hålla, känns risky att köpa mer nu. Ja, jag förstår det. Ja, men jag behåller det i alla fall. Jag har inte köpt någonting på senare tid heller. Faktiskt. Melvin Karlsson, ta en kik på Spekta. Deras direktavkastning ligger på runt 40%. Ja, vad roligt att det kommer såna här frågor om Spekta igen. Jag är ledsen för att poop your pants, men det finns en stor anledning till varför jag inte köper Spekta. Och när man kikar på det här, anledningen till att de har haft så hög direktavkastning, det är ju för att de har delat ut typ allting i bolaget liksom. Och liksom gör om bolaget. Så tittar du på 40% direktavkastning, får vi flytta ner den här igen. Så, den är bara jobbig. Den är nästan bara i vägen. Så är det ju tidigare år. Så det finns ju ingenting som säger att de kommer dela ut 40% nästa år. Så det här blir det ju lite såld på några siffror då. Och sen så är det väl stackare som hypar de här i Facebookgrupper och liknande, för de kanske ligger snett. Who knows? Så det här är ingenting du ska köpa för att de har 40% direktavkastning, för det har de inte längre. Det hade de på det de delade ut sista. Kostar börsdata något, eller kan vem som helst ha det gratis? Nej, det kostar ingenting om du kör gratisvarianten, men då får du inte jättemycket data. Men som jag visade, till exempel, som du ser här. Det finns en gratiskod för att testa premium en månad. Skriv koden SparCash. Så det du får göra då, det är att du går in på, nu ska vi se, får vi tillbaka skärmgrejen. Så klickar man på min sida, gå till min sida. Du måste först skapa ett konto. Du måste verifiera kontot. Och sen så måste du lägga in den då. Så att här på vänster sida, när du är på min sida, så står det premiumkod någonstans. Och då klickar du där och sen skriver du in spara cash. Då får du premium i en månad. Så, och det är ingen bindningstid eller någonting, så det är bara att gå in och testa. Och då kan du göra lite sådana här analyser och sånt. Sen kostar det ju såklart. Det kanske jag ska visa med vad det kostar då. Och som jag måste ju nämna det, de är ju en sponsor till mig nu. Så det är stort tack till Börsdata, det uppskattas väldigt mycket. Och är du med i Unga Aktiesparare så får du en pangdeal på premiumabonnemanget då. Och jag brukar rekommendera att köpa typ 12 månader eller 24 i taget, för då får du en mycket lägre månadskostnad. Så det är nice. Vad har vi mer? Kolla Novo Nordisk, största bolaget i du. Största bolaget i mig. All right, fair enough. Novo Nordisk. Ja, de har växt en hel del och högre marginaler. Gött. Ser ut så här alltså. Nice, trevligt. Vad handlas P-talet till då? 45. Det är saftigt. Ska vi dra upp giveaway-grejen igen då, så att fler folk får se. Och nu ska vi se om vi kan ta upp den där. Så, 5 minuter står det här nu då. 5 minuter kvar. Vi får se om det är några kvar i den här. 38 responses. Och det är några som har svarat samma nick. Är det någon som har fuskat? Nej, det är 2 som heter Marcus. Okej.
Men det är bra. Och vad bra att ni alla har skrivit in er adress på perfekt format med. För förra gången fick jag jaga en jäkla massa. Och det var inget roligt. Men det är gött. Och är det någon som har boken så behöver ni inte signa upp. För att vara snäll mot alla andra. Alla andra stackare. Det är bara 38 pers som sagt. Så att chansen är nog ganska hög att 3 utav er kan vinna. Eller ja, chansen är 100% att 3 av er kan vinna. Men chansen är hög att just du som inte har signat upp kan vinna. Känns som att Alphabet är på en topp. Hur kan man tänka om aktier man vill köpa, men de är just på en topp? Ja, den har vi ju alla varit med om ett par gånger, eller hur? Men min strategi är helt enkelt att dutta in mig då. Gå inte så tungt in. Det har jag lärt mig den hårda vägen med många aktier. 140 pers här nu med. Och 63 likes. Gutt. Tack som fan för det. Uppskattas verkligen. Ja, nej men som sagt. Snitta in dig i sådana fall ifall du vill köpa mer. Sålde av mitt Nvidia-innehav på 494, gav 167. Köper in igen när det går ner. Härligt. Hoppas att du gör rätt. Nils Johansson, hur mycket bänkar du? Usch! Jag bänkade på mitt The Good Times. Då bänkade jag väl 115 tror jag som mest. Eller 120. Nej, jag vet inte om jag kom upp till 120. Men 115 vet jag att jag har varit på. Men nu bänkar jag nog inte mer än 80 kanske. Min kroppsvikt. Något sånt. Vad tror du om Saab de kommande åren? Nu behöver jag lite... Har vi någon annan rolig låt? Vad är det här för något? Nej, inte den. Vad är det här för låt? Ja, det är den ju. Ja, men den kan man gå och ha lite i bakgrunden. Nej, men Saab, generellt är det fortsatt så med krig och sådana grejer. Då kan det ju absolut vara så att det fortsätter gå bra. Nu vet jag inte hur aktien har gått senaste tiden. Men den gick ju väldigt bra under förra året. Ja, den har gått bra i år med. Jäklar. Så det har ju tagit rejält med fart där då. Men nej, jag vet inte. Jag vågar inte hoppa in där. Det känns lite för risky. Och jag vet att den här låten kommer ta hus i helvete nu när droppet kommer. Men vi kanske ska ha den på då. Okej. Vad har vi mer för frågor då? 120? Ja, back in the days när man var fläskig då kunde man bänka, vet du. Jag sålde av mitt innehav i Nvidia precis när det rusade upp. Kände att det var dags för att jag hade legat minus i så många månader. Så folk, sälj aldrig. Exakt. Det du ska göra i bra bolag, det är att ge fan i säljknappen, eller hur? Upp. Brasa inte. Tack. Jag äger lite Betsson och nu har det kommit upp på mina övriga värdepapper. Betsson B inlösen aktie. När ska man göra något med detta? Oj, det visste jag faktiskt inte. Jag har ju också lite Betsson. Betsson. Det hade jag faktiskt ingen aning om att de hade. Betsson om emittera. Växelkurs och utdelningsbelopp. Ja, okej. Ja, men... jag tror inte man behöver göra någonting med dem. Visst är det så? Chatten får hjälpa mig. Jag tror att det är så att man inte behöver göra någonting. Men jag har ingen koll på det faktiskt. Jag får kolla upp det. Okej, 2 minuter kvar tills att giveawayn är slut. Vem betalar dig? Börsdata betalar mig en liten slant. Och sen så är det ju YouTube-annonserna som betalar mig. Inte mer än så. Och de här böckerna, de fick jag sponsrat av Kaos Hydra, en följare på Discord som är otroligt snäll. Ja, och sen medlemmarna såklart också. Som vi har som kommer fråga här. De betalar ju mig också en liten slant. Så det uppskattas verkligen. Vad tror du om Polestar, frågar Filip. Och tack för att du är medlem, riktigt kung är du. Jag har lite svårt för bilar, jag kan ju inte bilar. Jag vet faktiskt inte. Jag har svårt att säga någonting om Polestar. Men jag kan kolla dem på Börsdata lite snabbt, så kan vi kika in på dem sen, påminn mig. När vi rullar ut, vad heter den? Den här giveawayn, när den är färdig om 40 sekunder. 40 sekunder alltså. Ja, fan, låt den ta slut lite för fort. Får köra den här.
fan är det? Ah. Wow. Jag har fått nya ljudeffekter här utan att jag har gjort någonting. Vad kul. Polestar går i back. Jajamän, som de har gjort. Om jag kollar på rätt, men det tror jag. Ja, så att jag har lite svårt för bilbolagen helt konkret. Har du sett NPC lives på TikTok? De gör sjuka pengar vissa kreatörer. Ja, jag har gjort det alltså. Det är stört. Nu har jag tagit bort TikTok sen några månader tillbaks. Men när man sitter och bara scrollar så här och så ser man de som bara sitter i, alltså jag fattar inte alltså. Varför kollar folk på skiten? Jag förstår inte grejen. Nu är det slut! Boom! Då måste vi ha en sån här ju. Den. Upp. Det stämmer, du behöver inte göra någonting. Inlösen aktien omvandlas automatiskt till pengar efter en tid. Precis, perfekt. Tack Ji för att du bekräftar åt mig. Jaha, nu är då giveawayn slut. Då måste vi stänga den här grejen. Ska vi se så att jag lyckas göra det. 51 responses fick vi in. Så ska vi se ifall vi kan hitta på någonting roligt. Nu får ni ha lite disco i chatten. Vem vann? Ja, vi kommer till det. Ta det lugnt. Link to sheets, create new spreadsheet. Och så ska vi stänga den här ju. Questions. Hur stänger jag den? Så. Nu är den slut. 51 pers alltså. Och sen så ska vi dra ut kanske... Just det, säg inte att det är något sån här filter här nu så att jag inte kan få in alla namn på en gång. Det hade ju varit väldigt tråkigt. Vi sätter på lite bakgrundsmusik så länge. Sätter på den här låten. Undrar om ni känner igen den. Ska vi se. Add choice. Paste list. Up to 100. Perfekt. Add choices. Sådär. Apply. Har vi den? Yes, vi har den. Gött. Det funkar det. Då ska vi se till att göra det igen. Har vi någon musik eller? Där ja. Kan jag vara med på giveawayn eller är det för sent? Jag missar liven helt idag. Fan också. Jag kan lägga till dig Jamil. Bara för att jag är snäll. Vad var din första aktie och när började du? Jag började 2013 med aktier. Gjorde jag. Nu ska vi se, ska vi byta skärm då? Byter vi till screen share. Så. Och sen så ska vi göra så här. Ska vi lägga till en till. Där, Jamil. Så, apply. Och sen ska vi dra över den hit, bort. Så, nu borde ni se den här. Okej, är ni med nu då? Då kör vi. Får ni skriva stopp. Rigged av Jamil vinner. Okej, ni får... Fan, vänta. Den får inte... Ser ni att det... Nej! Jo, ni ser väl att det snurrar. Säg stopp då. Stopp skriver Snors GT. Kappa 1, 2, 3. Ska vi se, jag hoppas vi inte det finns flera kappa 1, 2, 3 för då är jag körd. Kappa, Ivan. Fan, Ivan, är det inte Ivan som taggar mig på Instagram hela tiden? I massa tävlingar. Vad kul att du vann äntligen. Härligt. Grymt. Kappa, du har vunnit en bok. Grattis. Och nu kan vi ju stänga den här giveaway-grejen då. Okej, är ni med nu då? Då kör vi en till. Skriv stopp då. Kan man vara med, skriver Oliver Börtman nu. Nej, tyvärr nu är det för sent. Du får vara med nästa gång. Men jag kommer nog köra, nu skriver Stors GT stopp. Och Linus Enqvist och Daniel Nan. Ishockeykoll. Grattis ishockeykoll. Ishockeykoll. Boom. Grattis, du har vunnit. Men du har inte skrivit din adress, ser jag. Så jag ser att du heter Tommy. Så du får skicka det till mig på Instagram eller på mailen, tack.
All right, grattis! Du har vunnit en bok, Tommy. Så kör vi nästa. Sista man. Den tar vi så polisen. Daniel Nan. Daniel Nan. Grattis! Oh! Nice! Jag får inte avslöja för mycket här nu, men jag ser någonting kul i detaljerna i alla fall. Du kanske kan få den fysiskt. Ja, men grattis grabbar! Det var inga tjejer som vann tyvärr. Men ni har vunnit varsin sån här bok. Boom! Och som sagt så hade vi ju då en man där som inte hade skrivit sin fulla adress till mig. Så det är bara att skicka om. Gör rätt, ishockeykoll. Rigged, skriver Viktor. Ja, fixa det. Ja, vad bra. Härligt. Fan vad kul. Ja, grattis. Grattis, du har världens snyggaste bild också. Ser jag. Jag vet inte om det är en gubbe eller om det är en tjej. Nej. Ja, det var en tjej. Okej, nu får jag ta tillbaka det. Annars blir tjejen sur. Jag tyckte jag såg ut som en gammal gubbe först. Hur mycket betalar Avanza dig? De betalar mig inte en spänn, kan jag säga. Jag får inte en krona från dem i dagsläget. Det enda jag får är från mina affiliate-länkar. Så ja, så det är inte mycket. Grattis skriver ni. Tack så mycket. Okej, var det någon mer fråga? Ja, min då. Ja, så kan det vara. Tjena, vad tror du om Castellums utsikter med tanke på att 2023 har varit ett rekordår för flest konkurser och Castellums inriktning är främst kontor? Ja, nej men jag sitter ju på ett Castellum-kontor idag. Det är ganska tomt här. Men jag tror absolut att efter deras nya emission och sånt att det kommer ljusa sig. De tog en obligation nyss. Och jag vet inte om det är positivt eller negativt, men ja. Ja, jag tror att de klarar sig. De har dragit in utdelningen, gjort en fet ny emission. Så att, ja. Stelt om det är hans brud på bilden. Fail, epic fail. Blir det mer giveaways nästa stream? Absolut Jolle, det är klart det blir. Och jag tänker att vi ska göra det på Instagram med. Så att, glöm inte bort att följa mig på Instagram, spara cash där med. Så kommer vi köra lite fler. Och sen så när jag fått in adress och fått lite lugn och ro här i mitt liv, då kommer jag skicka ut böckerna till er. Så ta det lugnt, de kommer, okej? No stress. Ja, vad säger ni? Vi kör väl några frågor till och sen så kan vi runda av. Och jag ser att det var någon som la en dislike nu som kanske inte fick en bok. Ja. Jag skriver på Instagram sen efter det. Ja, det är bra. Kollar du 13 filings för superinvesterarna? Jag har ingen aning om vad det är faktiskt, tyvärr. Så du får fylla i mig här. Vad tror du om BioArctic? Skriver Nils Johansson. Jag har ingen aning om BioArctic faktiskt. Vi kan väl kika lite snabbt. BioArctic har vi där. Har varit en rejäl uppvärdering 2022 någonting. I år varit det så. P100 ser jag. Och vad har vi på börsdata då om vi kikar där? La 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 la. Ja, jag har faktiskt ingen aning om vad det är som har hänt här alltså. Är det något omvänt förvärv eller vad det är som har skett i det här bolaget? Nej, jag har tyvärr ingen koll och har väl inga direkta tankar heller. Blir det afterstream, frågar Sampa. Ja, men det kan vi lösa, absolut. Om vi rundar av snart så kanske jag hinner köra lite extra afterstream. Så afterstream blir på Discord då. Ja, jag kan ju lägga den länken i chatten med. Så om det är så att man vill vara med på afterstream, vilket betyder att vi sitter i röstkanalerna på Discord-servern och snackar lite. Då kan man prata lite med mig. Och andra såklart. Det är inte bara jag som pratar, utan då vill jag ju att ni ska prata. Och vi ska se om vi kan hitta en liten länk in hit. Bjud in personer. Kopiera. Och sen så lägger vi den i chatten. Så gå jättegärna med in i Discord. Vi vill jättegärna spränga 3000-vallen. Vi är 2800 pers där inne nu. Så hoppa in där, tycker jag. Och då kommer vi som sagt köra lite afterstream. Tegelsten frågar, har du några branscher som du undviker för det är svårt att analysera? Ja, men bilar bland annat. Men sen har vi biotech, pharma, läkemedelsbranschen.
Byggbolag är väl inte jättebra på att analysera. Det finns många branscher jag är ju ganska medioker. Det kanske ni har märkt. Så att det är väl det. Kent Gustafsson, innan du tar kväll, några ord om vad du tycker om Swedbank Robur Technology. Något du skulle kunna tänka dig, please! Ja, men Kent har väl kommit med ganska bra frågor i tidigare livestreams, har jag för mig. Det är klart att jag svarar på din fråga. Swedbank Robur New Technology, de har ju gått väldigt bra tack vare Nvidia då. 50% upp i år. Och man borde kunna se antal ägare. Nej, det kanske man inte kan göra på den här. Men det har i alla fall varit liksom väldigt många som har köpt in sig i den här fonden nu. Vilket fortsätter ju på att mata in mer kapital till Nvidia, Microsoft och så vidare. Och som vi ser här så har ju Nvidia största posten då. 10% nästan. Och jag tycker det är lite för risky, om jag ska vara helt ärlig. Jag känner väl att det är lite dumt att hoppa in nu kanske. Men who knows hur länge Nvidia kommer hålla på. Men det brukar sällan vara någonting bra att köpa det som har gått absolut bäst senaste tiden. Så jag skulle ta det lite försiktigt om jag ska vara helt ärlig. Vilken bransch har du mest aktier i och vad tycker du man ska satsa på? Jag satsar inte på den bransch som jag har mest aktier i, för det är fastigheter i dagsläget. Men sen har jag också väldigt mycket... Tack så mycket Lina Brandt för prenumerationen. Uppskattas väldigt mycket. Härligt med lite damer. Nej, men fastigheter tycker jag väl att man ska ta det lite försiktigt med. Man kan doppa tårna lite, köpa lite grann. Men absolut inte gå all in. Vilka som kommer gå bra, vilka som kommer gå dåligt. Jag tror att bank kommer gå bra. Just på grund av den räntan som har gått upp. Fastigheter skulle kunna gå bra om räntan kommer ner. Och då kanske bank inte går lika bra sen. Så ja, det är lite svårt. Men jag är inte så insatt i massa branscher i dagsläget då. Sitter på rätt stor kassa, vad skulle du gjort? Börja investera eller vänta på bättre tider? Jag tror att det är dumt att sitta och vänta för länge. Jag tycker det är bra att investera lite hela tiden. Så jag har också lite kassa, lite stridskassa. Men jag menar, kör. Bara liksom dutta in dig lite grann. Man vet aldrig liksom hur länge det kommer pågå liksom. Rätt som det är så är vi i högkonjunktur redan. Och då kanske det är 50% upp. Så ja. De som är med i Discord, den här gigachads, ja det ser ni. Här har vi gigachaden deluxe alltså. Vad tycker du om börshandlade fonder vs vanliga fonder? Jag tycker att vanliga fonder är trevligt därför att jag hatar courtage. Jag tycker att courtage är störande att behöva tänka på. Visst, man skulle kanske kunna köra månadssparande på Nordnet i gratis ETFer då. Ja, och vill man göra det så finns det ju en länk i min beskrivning. Då uppskattar jag det och kan fortsätta göra livestreams. Så det är ganska nice. Vi pratade lite om det i början. Kanske borde göra någon video om det. Men jag föredrar vanliga fonder. För att det är soft och bara kunna månadsspara i hela tiden. Sätta upp det med autogiro och så vidare. Det är nice. Stors GT, spelar du några datorspel? Jag spelar, nej, inga direkta spel just nu. Har spelat CS en hel del när jag var liten. Men då var det 1.6 som gällde. Sen så ibland om en polare har CSGO på sin dator, då kan jag köra ett par games. Så det är roligt. Hur tänker du kring dina investeringar i dagsläget? Jag tycker att min privata portfölj har slaktats för mycket. Det har gått extremt dåligt, men bolagsportföljen som jag brukar visa upp, en del kanske har kommit in nytt här nu. Den har ju gått lite finare i år då. Så där är vi på drygt 12% efter dagens nedgång upp. Så den här känner jag mig ganska trygg med. Och i privata portföljen så har jag ju också sålt av lite Hexatronic för någon månad sedan. Och sen så sålde jag av Played och har liksom basat upp mer till investmentbolag och mer tryggare investeringar då. Så jag känner mig mycket tryggare än förut när jag var tvungen att liksom sitta och kolla varje kvartalsrapport och det var väldigt slagigt upp och ner. Så jag känner mig mycket tryggare med den i dagsläget då än vad jag gjorde förr. Alltså om du inte skulle finnas skulle jag nog typ inte kunna ett skit om aktier och sånt. Tror inte jag skulle veta vad det är ens. Kung är du. Tack så mycket Jolle alltså. Du får en sån här alltså. Boom. Tack så mycket alltså. Kung är du. Riktigt kul att höra. Lasse. Om man kör en portfölj bestående av 1 investmentbolag, 2 utdelningsaktier, 3 utländska aktier på KF-konto samt lite övriga svenska aktier. Vilken vikt hade du kört i varje?
Jag skulle väl säga att utdelningsaktier är väl inte någonting som jag är ett jättestort fan utav, beroende på vilka man väljer dock. Investmentbolag vill jag ha som en ganska stor tyngd, kanske 50%, kanske 15% utdelningsaktier. Utländska aktier kanske 20%. Vad är vi uppe i då? 70, då är vi uppe i 85%, va? Och sen 15% svenska aktier. Kanske något sånt. Men det är liksom, det finns ju aldrig några liksom fast regel för det. Men det är väl en ganska sund balans tycker jag. Hur mycket ska jag spara av lönen per månad tycker du? 10-15% mer, spara runt 10% nu i Avanza Auto 3. Ja, en bra tumregel är ju 10%. Jag själv tycker väl att man sparar så mycket man har råd med. Och sen så är det väldigt olika beroende på vilken inkomst du har. Hur mycket du kan spara och så vidare. Så att om du kan spara mer än 15% så gör det, absolut. Men tänk på att ha lite buffert också så att du inte investerar allting. Och sen så Auto 3 säger du, ja. Jag personligen är ju mer fan av liksom 100% aktier, det vill säga aktiefonder. Auto 3 har ju lite lägre risk, vi kan kolla på den. Men det är ju, har du gjort de här frågeformuläret och sagt liksom att du har en sparhorisont som är lite kortare. Den här är ju tryggare eller vad man säger, inte säker är den ju inte, men den har ju lite lägre volatilitet, att den svänger inte lika mycket. Men då får du ju en hel del räntor och sånt. Som vi kan se här då, 0,5%, 2%, som gör att det blir lite mindre svängningar i den. Och det är ganska soft i år, ja, men 8% upp. Så det är ju trevligt, och det är på grund av de här amerikanska aktierna som man har haft för att få lite hävstång då. Men jag är väl mer fan av till exempel Auto 6, eller som jag kör på Lysa då, som jag brukar visa. Kanske vi ska också gå igenom och kolla lite på. Jag gjorde ju för sig det i månadsöversikten, så ni vet ju. Men i år så är den 14% upp. Det är ju ganska fint faktiskt. Men då är det ju lite högre risk såklart. Tankar kring sparkonto med ränta på Klarna. Funkar bra. Det är bara att köra på liksom. Använder du portföljbelåning? Ja, ibland. Men inte just nu. Nej. Jag använder det oftast bara för att delta i nyemissioner och sådana grejer. Så. Förvaltar du din PPM-del själv eller ligger du i AP7? Jag gör lite 50-50. Jag har drygt 50% i AP7 och sen resterande 50% i lite sån World Technology, men också Spiltan småbolagsfond. Så lite småbolag, lite New Technology och resten AP7 då. Låg plus igår, idag gav Apple med en käftsmäll. Ja, men så kan det vara. Så kan det vara. Har du sålt av Plaid? Ja, det har jag gjort. Är man medlem så har man fått reda på det. Som jag brukar tjata om det, men ja. Många tror att jag fortfarande ligger kvar i mina surdegar, men en del av dem har jag faktiskt sålt av. Och det är någonting som man får reda på om man är medlem då. Då skickar jag ut det i realtid, så att om man är medlem på Patreon eller på YouTube så får man en notis om det. Och så får man se det. Du är guld värd, glöm inte det. Tack så mycket. Tack så mycket. Uppskattas jättemycket. Tankar om Axfood. Jag har inga direkta tankar om Axfood om jag ska vara helt ärlig. De har gått lite kräftgång senaste tiden. Gick ganska bra under covid fram till 2022, ja precis. Sen har de väl kommit ner ganska mycket. De var ju ganska högt värderade. Det är inga konstigheter att köpa det tycker jag. P25 för det enda livsmedelsbolaget på börsen i Sverige. Ja, varför inte liksom. Men det är ingenting som jag tycker är så roligt. Tack för svar på frågan, skriver Kent. Ta en extra Snickers för mig efter landshävningen. Ha det gött. Tack så mycket Kent. Uppskattas. Jag får nog spara på Snickersen här nu så att inte magen går sönder. Vad innebär Auto 1-6? Ja, Auto 1-6. Om du går in på min hemsida så har jag skrivit en ganska bra guide till hur Avanza Auto funkar. Då så förklarar jag liksom exakt processen då. Man får ofta svara på de här frågorna liksom, är man långsiktig eller kortsiktig. Men själva förklaringen 1 är egentligen, eller här är det ju, Avanza Auto 1 är ju låg risk, Avanza Auto 6 är ju hög risk. Så det är ju skillnaden då. Jag undrar om jag hade en lista på dem. Här, precis. Hur fungerar Avanza Auto? Avanza Auto 1 är liksom låg risk med låg förväntad avkastning. Avanza Auto 6 är hög risk med högre förväntad avkastning.
kan man ju tänka då. Så då ser man ju till exempel här auto, med lite högre svängningar kommer det vara. Än då om du har Avanza Auto 1 till exempel. Då är det ju mest räntor och så. Ja, kära vänner. 17:30, 19:20. Det betyder att vi snart har kört i 2 timmar. Ja jäklar, nej nu får vi snart ta och runda av. Lysa är jättebra. Kan du rekommendera Lysa som fondrobot jämfört mot att köpa den här fonder? Ja, det kan jag absolut göra. Och vill man uppskatta mig så kan man gå via min länk i beskrivningen. Det hade jag uppskattat i alla fall. Så det får man jättegärna göra. Jag kan ju göra så. Jag brukar ju gå in på Lysa-portföljen. Kan göra det i det andra fönstret så länge så jag slipper att visa min bank-id. Så låt mig bara logga in på bank-id med telefonen så kan jag visa hur min portfölj ser ut. Ska vi se, här är mitt fina kontor och nu kommer det bli svart tror jag. Ska vi logga in här. Skanna koden, där har vi den. Så. Jag lovar att jag hinner faktiskt inte att ändra siffrorna här nu. Nu ska vi ha lite disco, tycker jag. Det blir lite disco här nu. Boom! Så här ser min Lysa-portfölj ut. Och det fina är att den sköter sig självt. Det är inte så mycket pengar för mig i dagsläget, men det har samtidigt sedan start gått väldigt bra. Jag fick precis ett mail att det var 3 år sedan jag startade portföljen. Så på 3 år så har jag fått 51% i avkastning. Och det är ju väldigt trevligt med liksom bara pengar som jag har slängt in och tagit det lugnt med. Så det skulle jag säga. Och sen är det ofta ganska många som frågar om min fördelning. Och som jag brukar säga då, jag kör alltid 100% aktier. Just för att det är liksom det som jag tycker är bäst helt enkelt. Så 100% aktier och då får man de här innehaven. Man får Vanguard-fonder som är i princip omöjligt att få tag i Sverige som vanlig dödlig privatsparare. Så det tycker jag är jättetrevligt och jag kan väl göra så att jag lägger en länk i beskrivningen eller i chatten till Lysa. Jag ska se om jag har en sån. Ja, där har vi den. Så kan man, om man tycker om att jag sitter i 2 timmar och svarar på frågor, så får man jättegärna gå via min samarbetslänk till Lysa i chatten. Så är det med det. Add to broadcast. Kan jag inte pinna den här grejen eller? Ha! Försvinn! Fula emoji. Nej, det är fel. Där, kom igen. Pin. Så, nu har vi den pinnad i chatten. Så nu kan ni spamma chatten. Men ja, jag tycker absolut att den funkar jämfört mot att köpa fonder själv. Jag tycker det är bra som ett komplement. Just för att jag behöver liksom inte tänka på att köpa rätt fonder. Vi gör misstag hela tiden. Och de väljer ut en bra portfölj åt oss istället. Oavsett liksom vilken risk eller sparhorisont du har så fixar de det. Och den är inte för dyr. Det är den billigaste fondroboten. Den kostar 0,4 totalt ungefär. 0,376 för 2023. Så det är ju ganska stabilt. De tar själva 0,24. Och sen så är det här resten då. Så det är ju en ganska låg marginalbusiness för dem. Och har i år presterat ganska bra. Men tänk på som sagt, det är som med globalfonder. De har gått extremt starkt i år. Så tänk på det. Att inte gå all in här nu. Utan vill man börja köra Lysa, att man liksom duttar in sig eller något sånt. Går det att köpa innehaven som Lysa har? Ja, vissa utav dem, men inte alla. Som Vanguard-fonderna till exempel är väldigt svåra att få tag i som svensk. De kan du inte köpa på Avanza eller Nordnet eller sånt. iShares USA kanske man kan. Men inte riktigt säker. Jo, det borde man kunna göra. Exakt, den här borde man kunna få tag i. Men Vanguard-fonderna är ganska svåra, har jag för mig. Och rätta mig om jag har fel. Vanguard, USA, Amerika. Jag tror inte att man kan köpa de här, va? Eller kan man det? Jo, det kanske man kan. Men det är tyska och de handlas i euro. Så ja, inte riktigt samma sak tror jag. Men de har en väldigt fin spridning ändå. Så.
Jag kör på Opti, ett enkelt sätt att glömma sitt månadssparande långsiktigt. Ja, exakt. Opti funkar lika bra Jag har för mig att de har lite högre avgift. Men det är inga konstigheter, liksom, kör på. Om man tycker att det funkar för en, det är liksom ett sparande oavsett, så länge det inte har för hög avgift då. Halva avgiften mot en vanlig fond. Det svåra för mig är att hitta här. Portfölj, avgift. Månadskostnaden från vår årliga avgift är 0,5. Ja, jag har lite svårt att hitta vilka avgifter de har, men så är det. 0,3 hade jag på Lyse i alla fall. Jag är 15 år och har börjat lite med fonder. Är det en bra idé att månadsspara i Avanza Auto 6? Jag har även köpt... ja, det är en bra idé. Jag har även köpt Avanza Arc Disruptive Innovation. Några tankar kring den? Ja, jag tycker att den är lite dyr. Den borde ha gått bra i år. Arc Innovation, det är ju den som den speglar. Avanza Disruptive, i år så har den gått... den släpptes i början på 2023, precis. Max, den har i år avkastat hela 15%. Ja, det är ju fint. Men den tar väldigt hög risk, får man tänka på. Det är väldigt mycket Tesla till exempel. Väldigt mycket så här, en del olönsamma bolag. Så det här är ingenting som jag hade haft liksom som mest i sin portfölj. Utan en liten slatt i sådana fall. Det är inga konstigheter. Så. Men ja, de tar också ganska hög avgift. 1%. Och jag såg att det var en till grej. 0,5% avgift är rätt högt. Bättre att bara köpa Länsförsäkringar Global Index som gett bättre avkastning. Ja, exakt. Alltså kommer du över som Lysa ligger på 0,37. Det är ju liksom... jag tycker att det är en överkomlig avgift om man inte sparar i 50 år. Vill man spara i 50 år om du är 20 bast och sparar till pensionen, ja då vill man ju helst ha så låg avgift som möjligt. Men jag skulle väl säga att stretch market är någonstans kring 0,5 där ändå. Arc, har de snott det från Cathy Woods Arc? Nej, men det är ju att den här speglar Arc, så det är ju Arcs fond egentligen, den här. Det är ju samma, de här två. Det är bara att det här är en matarfond. Eftersom som du ser här så kan du inte köpa ETFen då. Men då har de fixat så att den här fonden matar in pengar i ETFen istället. Så det är en liten så här ful lösning som de har gjort. Vad innebär avkastning? Avkastning innebär hur mycket det har ökat i värde. Så att om jag köper en aktie för 100 kronor och den går upp med 10% avkastning, eller den ger 10% avkastning då har ju den gått upp till 110 kronor. Eller då har du fått 10% avkastning som ränta, eller så, hur mycket det har ökat då. Men, kära vänner, ja, vad säger vi? Nu är det dags kanske att runda av, eller? Och köra lite after stream, tycker jag. Så att jag måste komma hem någon gång. Jag kom hit... Shit, när kom jag hit idag? Jag kom hit klockan 7:30 tror jag. Så att jag har varit här i 12 timmar nu. 12 timmar på kontoret. Yeah! Kom in på Afterstream, skriver Samplex. Ja, men det tycker jag att vi gör. Så alla hoppar in på Discord-länken här nu. Som jag skrev lite högre upp, men det ligger länk i beskrivningen med. Sen får jag tacka för mig. Och glöm inte bort heller. Vi har ju den här med. Börsdata Premium. 1 månad gratis. Bara in och skriv spara cash. Tack så mycket, kära vänner, för att ni har varit med idag på livestreamen. Kära konfirmander, tack och bock. Tack och bock, Viktor. Ha det så bäst, så ses vi. Tack för streamen. Ha det bäst. Ha det gött. Hej!